utgången av tvekampen var lite sisådär. Jag hade ju önskat på en helt annan utgång. Usch. Jag trodde inte att jag skulle grina över killet efter så här kort tid. Fast det är ju bara för att man är med varandra hela tiden. Ja. Dygnet runt. Utan Robin på gården kommer det kommer vara jättetomt. Alltså, det har varit mitt lugn. Fattar så nervös det kommer vara första gången du träffar honom. Ja. Tjena! Det känns bara nu sjukt tomt. Alltså, förlåt.